Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. I norra Värmlands djupa skogar ligger det lilla samhället Ekshärad. En by som formats av saga och sägen och där historien sträcker sig långt tillbaka i tiden. Ekshärad i sagor och sägner är ett fortsättningsprojekt på en film som vi gjorde i höstas som handlar om sägner och sagor ifrån Ekshärad, en liten ort uppe i norra Värmland. Hur har du fått tag i de här berättelserna? Ja, sagor och sägner anspelar ju på gammal berättartradition. Och det är precis det vi har gått via, gammal berättartradition. Vi har gått till gamla, till äldre, intervjuat, pratat med dem. Sett till att deras berättelser fått leva vidare via de här filmerna. Och vi gör det i en moderniserad tappning. Där vi försöker att nå unga. Men vi går också via skriftliga källor, så muntliga och skriftliga källor. Om man inte gör någonting nu för att försöka att bygga en bro mellan det här generationsglappet som jag kallar det, då kommer folk framöver att gå miste om en rejäl kulturskatt. Och då snackar vi inte bara gjort en Ekshärad, utan det här skulle jag vilja påstå ett nationellt eller internationellt problem som vårt samhälle idag ställs inför. Men som man inte riktigt tar på allvar för att hembygdsföreningarna, de löser det. De har koll på det. Nej, museerna, de löser det. Arkiven, de sitter ju på. Men att komma ut i stugorna och prata med de äldre, alltså de som sitter på all kunskap om det gamla. Det tar man sig inte tid för idag. Man tar dem för givna. Och det är inte min mormor och morfar som sitter på de berättelserna, utan det är deras föräldrar. Vi snackar 80-90-åringar i utsträckning här. De kommer inte finnas om 10, 20, 30 år. Och när de går ur tiden, då går våra berättelser och berättartraditionen ur tiden också. Så det här är ett jätteviktigt problem som vi ställs inför. Och det är det jag försöker att åtgärda eller hitta någon form av lösning via att göra det här projektet. Bygga en bro mellan generationsklappet. Få min generation intresserad av bakgrunden till varför vi har berättelser idag. Varför är storytelling så roligt idag? Jo, det är folktraditionen, folksagorna. Det är därifrån den kommer. Om vi inte gör det, då kommer vi gå miste om vad som egentligen gör oss människor. Berättelsen. I fjol så kom det ju en liten berättelse om stormannen Höök och Tinglöv och, ja, och så vidare som vi har visat här i Glimt TV. Men nu kommer det en lång serie med många, många fler historier. Precis, det stämmer. Alltså responsen var ju helt fenomenal. Jag och mitt team, vi gjorde den här filmen som ett pilotprojekt, testa, försökte se vad publiken tyckte, om det var en bra respons. Och det var en bra respons. Filmen delades jättemycket på Facebook och vi fick jättebra gensvar helt enkelt ifrån publiken och privatpersoner och så vidare. Så vi beslutade oss att vi fortsätter, vi kör vidare. Så Ekshärad i sagor och sägner, det som kommer nu, det är ett fortsättningsprojekt helt enkelt. Där man kommer få dels stöta på stormannen Höök och Tinglöv och de här kända historiska figurerna. Men också de mindre kända skrönorna och sagorna. Och inte bara skröna, sagor, sägen, men också sanning. Vi går närmare nutid den här gången. Från forntid till nutid, så dåtidens original som man kallar det här i Värmland. Några av dem belyser vi i det här projektet också. Mm. Och vi kommer att visa här i Glimt TV start redan tisdag den 12 november, första avsnittet. Ja. Mm. Och sen kommer det fortsätta med avsnitt framöver. Precis.
Stundvis kommer det fortsätta och vi kommer försöka släppa regelbundet. Det handlar om totalt 10 filmer denna gång. Alla i en hyfsat lång längd. Så. Mm. Och du ligger bakom hela det här projektet? Ja. Mm. Du tecknar bilderna? Jag är illustratör och projektledare. Och man får väl säga initiativtagare för projektet också. Ja, du kommer från Ekshärad också? Ja, jag är född och uppvuxen i Ekshärad. Det är Ekshärad, orten där, som är orsaken till att det här projektet kom till. Som Ekshäring, som född och uppvuxen där, så har de där lokala legenderna format mig väldigt mycket. Och det är just den vetskapen om att oh shit, de äldre, de som sitter på berättelserna, de är just det, äldre, gamla. Alltså här så kommer jag, ung i min generation som alla går runt och formar sitt liv på sociala medier, nutiden, det digitala. Och jag fann ett intresse väldigt tidigt för de här berättelserna och vill försöka förmedla dem till nutid och försöka få folk att förstå att gamla berättelser, alltså berättelser med moral, etik och både om tomtar och troll men också om livsöden för folk överlag oavsett bakgrund. Det är jätteviktigt att belysa. Och just Ekshärad, en sån ort som har mycket sånt. Men det är en ort. Det finns fler orter och alla orter bär på de här gömda kulturskatterna utav berättelser. Och ni är många tillsammans i det här projektet. Du har illustratörer som hjälper dig att färglägga alla dina bilder och du har en redigerare som klipper ihop filmerna. Ni tar ju drönarbilder och ni filmar verkliga platser i Ekshärad. Mm. Ni skriver musiken. Ja. Allt det där du nämnde nu, det är en del av hela alltet. Det är projektgruppen. Det är vi som gör filmerna, materialet. Men bakom allting så har du Studieförbundet Vuxenskolan som är projektansvariga. Det är de som har hjälpt mig att finansierat och fått ihop så att det här projektet faktiskt blir av. Och via dem så har vi gått ut i studiecirkelform och pratat med de äldre. Och tagit del av deras berättelser. Som sagt, både den muntliga och skriftliga källan är ju bejakning i det här. Men projektgruppen, ja, den sammanfattas av mig själv men också en hel drös av andra jätteduktiga, drivna och kunniga ungdomar. Som du sa, illustratörer. Vi har två spelmusik, jätteduktiga kompositörer. Håkan Hjärt, känd spelman från Ekshärad. Och en annan jätteduktig illustratör som hjälper mig att göra alla bilder samtidigt som jag projektleder allt. Det är mycket att hålla i. Och fler än jätteduktig filmredigerare, filmare. Och folk som hjälper mig att skriva också. Vi är ju text till allting. Berättarröst. Det är en hel apparatur i sig att få ihop dem. Men det är så ofantligt och hyggligt kul att få göra det. Och nu kan vi förvänta oss ett antal filmer redan under hösten då, alltså med start på tisdag den 12. Ja, vi har alltså sedan nu våren 2019 jobbat med fortsättningen. Under sommaren jobbat upp i projektgrupp och samlat mer berättelser. Och sen nu sensommar, höst då har vi så att säga köttat hjärnet med att rita och filma och fått ihop allt det där. Men filmprojektet, eller projektet i sig har vuxit ur sina kläder lite grann. Så vi har valt att dra ut på det. För det har blivit mycket större än vad vi någonsin har kunnat förvänta oss. De första delen av filmerna kommer nu ifrån det datumet fram till jul någon gång. Sen 2020 så kommer fortsättningen. Och därutöver också på engelska. Och vill man träffa dig personligen så är du på bokfestivalen här i slutet på november i Karlstad. Det kommer jag vara. Mm. Eller så är det bara att komma upp och hälsa på mig i Ekshärad.
där jag bor just nu. Jag tar jättegärna emot samtal och både meddelande, och det är bara kul att få träffa folk. Bra, tack så mycket Samuel. Tack så mycket själv. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.